though. Thanks. That's a nice shot. Plus one! Nee, wat is nu zet? En daar komt het. En met de verzet Hitler weer starten. Ah, weer starten. Oké. Oh, start goed. Starto! Ain't one of your favorite heroes from Naruto and battle for the safety of your village. Vision of all to see the slangler first. Oh. Is het somber? Nee. Nee. Nee, want. Ah, oké, fan. Missing Shinobis. Ah, det är inga, det är inte de här gubbarna som visas här. Det är bara Shinobis som inte finns som okay. Jo, de finns men they are missing så att säga. Oh. Mm. Som typ Kakashis farsa som tog livet av sig. Nej, han är död. Ja, han tog ju livet av sig. Ja, men då vet vi vart han är. Undrar ifall han egentligen gjorde det eller ifall det var något annat. Det kanske var så Kakashi fick sitt öga. Va? Det måste vara något sånt. Så jävla väck. Helt fel verkligen. Nej, jag. Men. Vilken ska du vara? I live to serve all believers. Jiraiya. Ja, jag är Jiraiya. Ja. Då är jag. Okej. Okay. Usch, ja. Taske. Okej. Okay. Vad har du köpt? Så. At your call. It shall be done. Vad köpte du? Jag köpte från shoppen. Take your time, look around. Yes! Command me. Är det bot eller? Mm? Är det bot? Ja, ja, ja. Då är jag tom. Sträck C 3000. Oh! Jag kan se. It shall be done. Sträck C 30 000. Och jävel. I am not afraid. Ska jag komma bort eller? Mm. Eller du kan jungla annars. Dö direkt bara. Har du fuck du har jungle. Nej, jag har inte varit med Rakak. Vart är du? Här uppe. Ah, det blev susku. Alla så har köpt jättebra grejer och så kommer jag redan där. Han har köpt en handske! Handlight for you, han vet i alla fall hur man gör. What would you ask? For honor. And you will. For honor. And you will. For honor. Dubbla vi! Och
Kanada! Strike with great vengeance! For honor, for my peace. For honor, for my peace. It shall be done. For my people. And for my people. Oh, yeah, bro. For honor, it shall be done. For honor, and for honor. Justice will be served. As you wish, for honor, it shall be done. As you wish, for my people, it shall be done. For my people, for honor, for my people. Strike with great vengeance! As you wish, for honor, for my people. Oh. It shall be done. For honor. As you yeah, know. Yeah. For honor. For my son. An allied champion. Why yeah, yeah. For honor. I don't know. It shall be done. For honor. It shall I can't get as you wish. For honor. For my defending your name. Duke! An allied champion has fallen. Fighting is the battalion. Strike with great vengeance. It shall be done. For my people. It shall be done. For my people. For honor. Do we have fought, Ella? Yeah, we have fought. For my people. As you wish. Defending your name. For honor. For my people. As you wish. For my people. It shall be done. For honor. It shall be done. Köpte jag fel då, eller? It shall be done. For honor. As you wish. For honor. It shall be done. Jag kommer bort den. At your call. Stå still! Stå still! It shall be done. Där är nu. Okay. It shall be done. Är din fin där också eller? Nej. Jag vet inte längre. Jag har inte sett den på taget. Eller hur gömde sig någonstans i stället på. For my people. Oj, nu ändrar lite aktivitet på topp där. Mm. Ändrar lite aktivitet på topp där. Yes, yes. I can see. For honor. Our allies town retook. It shall be done. For honor. As you wish. For honor. As you wish. For my people. For honor. For my people. As you wish. Ja, du fick assist. Jajamän! Det var väldigt länge sedan du var där, men okej. Okay. Eller, jaha, du gick ju. Jag är lite här och där ibland, va? Kommer bort eller? Nej, det var ingen hjälp här.
Det är ingen på bort, så... Oh, nu är det någon på. Our allies town an ally champion is falling. Yeah. It shall be done. I am not. I not enough mana. Ally champion is falling. Oh, gear, gear. Var det han stor? Ett tower mina! Nej! Gå! Iraja! You're next! Du kommer dö! An allied champion has fallen. Gjorde du? Nej. Nej, det var någon annan. Jag håller på väg tillbaka till staden. Jag måste köpa. Teleportation! Oj, jag köpte helt kassa. Our allies town needs help. For my people. Take your time. Look around. Helvete! Can I help you? Hello. Hur bier man? Ja, det fanns en sån option, det hade varit jävligt nice faktiskt. Let me face the battle for honor. Hoppalong. Ah! An allied champion has fallen. I died. Oh, okay. Can I help you? Men det var länge sedan man såg. Hello. Our allies town needs help. Bronze sword. Laddergloves. I am not afraid. Rick. Retraceable shield. Can I help you? Our allies' town needs help. Haratoranato. Hello. Charge play. Haratoranato. This town needs help. What would you ask of me? Oh.